Hej, tjena. Vad gör du? Ja, jag pluggar inför den nationella proven som är imorgon. Jättekul, men kan inte du komma hit istället och hjälpa mig? Va? Pluggar du också? Va? Nej, jag håller på att bygga en legostad. Jag tänkte om du kunde komma hit och hjälpa mig så kan vi bygga tillsammans lite. Nej, jag måste faktiskt plugga, Hampus. Jaha, ja. Nej, och jag måste bygga, så sluta stör mig, kanske. Jag är lite ensam. Alltså det är bara ingen som vill umgås. För du är ju 25 år och är youtuber. Ja men alltså jag har massor med hobbys. Jag är en kul kille. Jag lovar. Alltså, men jag kan inte vara den enda som har problemet att man har massor med intressen och hobbys och kul aktiviteter man vill göra. Men man är alltid liksom själv. Wow! Snyggt va? Shit, vilket shot såg ni eller? Ja? Ja, men det var bra, Hampus. Du är bra. Men frukta icke. Jag ska ännu en gång lära er saker som jag inte kan. Så här kommer hur man får ens familj och vänner att umgås med en. Så för att du ska hitta, eller för att jag ska hitta, för att vi ska hitta vänner så får man vara lite kreativ om man vill att de ska umgås med en. Så börja enkelt, bjud dem på en middag. Tjena! Tjena! Hej! Kul att se dig. Men du, alltså fett att se att du hörde av dig. Vi har inte hört sedan femte klass. Nej, men det är jättekul, Kalle. Det är Christian. Christian, kul. Ja, jättebra. Nej, men det är bra att hålla kontakt med ens bästa vänner så här. Keep in touch, liksom. Ja, bästa vänner. Nu har ju inte vi i och för sig hörts på 15 år, men... Så, jag tänkte vi skulle äta lite mat. Ja, men tackar, tackar. Ja. Men du, vart är resten av klassen? Klassen? Ja, du sa att vi skulle ha en klassträff. Jaha, ja, nej, det blir bara du och jag här. Det var ingen annan som tackade ja. Jaha. Så ingen annan kom? Men det här blir ju kul, middag för två, liksom, två bästa vänner. Se dig, herregud, det var ju 15 år sedan, vad var det? Jo, det var det. Men trodde jag att det skulle komma. Jag har faktiskt hela livet älskat Lego, om det märks. Och då var det så kul för Lego hörde då av sig och sa: kul att du gillar Lego, gör en video där du bygger med dina vänner. Men om du har intressen då, alltså om man ska få folk intresserade av dina intressen, det handlar inte om att tvinga dem. Du behöver bara liksom marinera in dina vänner. Bara få in det överallt. In med dig i alla vardagssituationer. I bråk. Bra idé. Nej, men jag är så trött på oss. Jag vill inte vara ihop längre. Nej, men jag förstår. Men du krossar mitt hjärta. Vad gör du? Vill du hjälpa mig bygga ihop det igen? Va? Alltså, bygga ihop vår relation då? Nej, alltså Legot. Jag tänkte om du vill hjälpa mig bygga ihop hjärtat. Jag har jobbat ganska länge på det. Jag är ganska nöjd också. Sen, absolut, vi borde också jobba på vår relation. Det har du helt rätt i. Fungerar det även på släktmiddagar? Okej, Hampus, men hur går det med kärlekslivet? Mamma! Ja, nej, men eftersom ni frågar så tänkte jag att ni ska få möta min nya flickvän. Men vad kul! Men min son, har du äntligen skaffat en tjej? Det här är ju helt otroligt! Ja, men hon är inte helt färdig än dock. Färdig? Möt Legolina! Nej, det här går inte, jag orkar inte mer. Jag ger upp, det är inte värt det. Nej, men vadå, liksom... gå inte. Nej, men hon är inte färdig. Jag ska göra kroppen imorgon, jag lovar. Du kan få vara med, det kan bli en kul familjeaktivitet. Pappa, kom tillbaks, hon är ju jättesöt ju. Sen om du har lite vänner och vill bara få dem intresserade av din sport eller aktivitet eller vad det nu är, få in det lite diskret bara. Och funkar inte det så tar du bara till mitt favorit tillvägagångssätt: tidspress. Ja visst ska du leva ut i 100:e år. Grattis! Nej, men, oj, tack så mycket, va? Undrar vad det här kan vara. Ja, nej, men visst, öppna den, kom igen, öppna. Oh. Jag har världens smartaste present. Du får bygga ihop din egen present i Lego. Och då kommer du se vad min present till dig är. Du har 10 minuter på dig. Och lyckas du inte så blir det ingen present. Klara, färdiga, kör! Kom igen, kämpa på. Heja. Tinka. Kom igen. 3, 2, 1, klar. Bra, snyggt, grattis! Min present till dig är att vi har nu byggt tillsammans i 10 minuter och umgåtts mer. Vi skulle ju umgås mer. Grattis! Ah, okej. Okay. Ja, men tack för kvalitetstid. Det var kul. Bra, för här kommer mer. Tack. Och dina vänner kanske inte vill åka på roadtrip med dig. Nej, så är det kanske bara då. Men du behöver ju inte få dem att vilja åka på roadtrip. Du behöver ju bara få dem att sitta i bilen. Så blir det ju roadtrip. Hallå!
Hallå, hej, hjälp! Kom! Va? Vad händer, Hampus? Ja, men jag är i bilen, det är dags nu, jag är utanför, kom ner! Va? Är det dags? Jag kommer. Vad vet man? Nej, bara strunta i det, skynda dig ner istället. Okej, vem ska föda, eller vad är det för panik? Föda? Du sa att det var dags, att det var bråttom. Men du har inte ens en flickvän. Jaha, nej, vi ska på roadtrip. Va, kom ner nu, det blir jättekul. Jag står utanför, kom ner. Hallå. Om det inte fungerar med tidspress eller luras eller smyga in det, då får du bara ta gisslan. Alltså, inte på vänner, på någonting de tycker om. Så ta gisslan och spärra in det och tvinga dem att vilja vara med på din aktivitet för att komma åt deras egna saker. Hampus, har du sett fjärrkontrollen? Det är årets viktigaste hockeymatch som bara 8 minuter. Det är ju Färjestad som ska möta... Fjärrkontrollen? Jo, jag byggde in den här lådan. Men va? Matchen börjar om 7 minuter. Jag måste ju ha fjärrkontrollen nu, det börjar ju. Aha, oj, nej, vilken otur. Och matchen börjar ju snart. Ja, nej, men du får nog ha sönder den då. Va? Men vadå? Aj! Ja, du kan ju ha sönder den, men den är ju limmad, så du måste nog ha en hammare. Och passande nog så ligger det massor med legobitar här. Så du kan bygga en hammare med mig. Och matchen börjar snart, så du får nog skynda. En hammare? Slut för ikväll. Gud, vilken spännande match det har varit. Tack så mycket för att ni tittade. Hej då. Bra, snyggt jobbat. Otroligt snyggt byggt. Jättesynd att du missade matchen. Så kan det ju gå. Men om det känns bättre så kan vi ju bygga en hockeyarena. Så kan vi låtsas att Färjestad spelar. Okej då. Jag hit bitarna. Det var ganska kul. Tack så mycket för att ni tittade. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Och så syns vi nästa vecka. Ta hand om er. Tack Lego. Hej då. Hej då. Jag är fortfarande ensam här, som ni vet.